Hej och välkomna, mitt namn är Sven Utsling och jag ska prata om Charlie's Angels från 2019. Filmen handlar om Elena, en ung forskare som efter att ha jobbat med en farlig ny teknologi förstår att skurkar ute efter den. We have a product that will revolutionize the power industry. But we have to be first. The time is now. And that's what I told Mr. Brock and he agrees with me. Obviously. Elena, thank you so much for coming in. I love how this conversation went. Well, technically, I haven't said anything yet. Let's not get caught in a game of who said what, right? Mr. Fleming, I know how important Callisto is, okay? I'm the lead programmer on it. It's my baby. Yeah. But as I wrote in my report, right now there is a possibility for the harmonic range to be reversed, and we both know how dangerous that could be. Well, I mean, you don't know what I know. Elena? What's happening? You need to go to the ladies' room. No, I'm fine. Thank you. Quickly. Hon får hjälp att fly av Charlies änglar. En spionorganisation som består av ett gäng unga, snygga, smarta kvinnor. Filmen är baserad på 70-talsserien med samma namn. Den fick även två dåliga filmer i början av 2000-talet. Och det här är i princip en uppdatering av konceptet. I originalserien så bestod organisationen av några tjejer. Som leddes av Charlie Townsend. Som man aldrig fick se. Utan hans röst spelades in av John Forsythe och dubbades in i efterhand. Istället hade han sin personliga assistent Bosley. Som interagerade med änglarna. I filmerna spelades Bosley av Bill Murray i den första filmen och Bernie Mac i den andra. Här har de uppdaterat serien på det sättet att organisationen är ett internationellt spionorgan. Och Bosley är inte karaktärens namn utan en rank man får i organisationen. Bosley spelas i början av Star Trek-stjärnan Patrick Stewart. Bosley! Evening, Angels. All this looks very promising. Outstanding. But what about Australian Johnny? Ta-da. Oh, you're gonna regret this. I was gonna give you the world. The thing is you just talk way too much and you're super clingy and you come on way too strong. And you are the most incredible woman that I've ever met. I know. So that's 4 months surveillance, 2 countries, and the most embarrassing date I have ever been on in my life. Yeah. Are we good? I will address this to the U.S. Justice Department, along with all your new friends here. We're good to go. Sweet. Men hans Bosley går snart i pension och Elizabeth Banks tar över som den nya Bosley. So, Ms. Hoffman, your file says that you are a systems engineer on the Callisto project. You know about Callisto? We know about a lot of things. That you graduated top of your class at MIT, that you take Krav Maga on Sundays, you ride your bike to work, you think yellow is one of your colors when in fact it's no one's. That you could be dating a lot more if you played up those cheekbones in your online profile pictures. What we don't know is why someone wants you dead. I know it can be fixed. Let's take this one step at a time. There's a flaw in the system. What's the flaw? Filmen floppade rejält när den kom. Så till den grad att den inte ens fick biopremiär på många ställen. Den har fått enormt mycket skit. Enligt många på grund av att regissören gick ut och anklagade män för att undvika filmen bara för att kvinnor hade huvudrollen. Det är i alla fall historien som rapporteras på internet. Sen att det inte stämmer är en annan sak. En annan anledning som det ofta klagas på är att alla männen i filmen porträtteras som dumma och som endast ser änglarna som sexobjekt. I think women can do anything. Well, I mean, just because they can doesn't mean they should, right? Think about women fixing cars, driving a taxi, installing some drywall. Why not? No, look. Trust me, a girl like you, you don't really want this. A girl like me? Mm. I mean, I want all my options available so I can decide for myself. Ah, Miss Independent. That's right. It's me. I love it. Vilket ju inte alls liknar hur kvinnor har porträtterats i hur många filmer som helst. Jag tycker väldigt mycket om filmen. Den är underhållande. Skådespelarna funkar och det är snyggt gjort. Filmens största problem är dock att det är ganska förutsägbart. De lägger ut lite trådar för att förvirra, men tyvärr går de ingenstans utan det ligger till så som man trodde från första början. Det är väldigt synd och drar ner betyget något, men samtidigt så är det inte hela världen då övriga filmen underhåller ändå. Som helhet är det en underhållande men förutsägbar actionfilm. Betyget blir en 3.